Det här är vår bygga på vår Uppsala tribun. Kommer rappa 1-8 ända tills sagan är slut. Alla dagar tills nu. Som man kickar runt som barn och gör bus. Till allvarliga knas som man har tagit sig ur. Vi taggar in centralt, mekar upp i Fyrisån. Älskar stan fastän vi har en korrupt poliskår. Ägge festival, det är med GRG, men vi går. Var börjar flipp som slottet vid nyår? Växte upp med Blattehagen, festade på Flosta taken. Naffa kunde bara studenter, här är numret brorsan tade. Men ingen gol, Uppsala noja bror. It's a bit like this, it keeps going. It's nice. I get embarrassed now.